Att drabbas av ett dolt fel kan bli en dyr historia. I denna video förklarar vi de viktigaste punkterna kring dolda fel i bostadsrätt. Definitionen på ett dolt fel är någon form av fel eller brist som köparen inte hade kunnat förutse innan tillträdet av bostaden. Vanliga exempel på dolda fel i en bostadsrätt är en fuktskada i badrummet, fel på elinstallationer eller att lägenhetens yta är mindre än vad som anges i objektsbeskrivningen. När du upptäckt ett dolt fel ska du omedelbart dokumentera felet. Ta gärna bilder på felet och samla alla relevanta dokument såsom överlåtelseavtal, ritningar och annat underlag. Det är också bra att låta en besiktningsman undersöka felet. Ett annat viktigt tips är att reklamera felet till säljaren så fort som möjligt och meddela att du har upptäckt ett fel. Detta ska alltid göras i skrift. Gällande ersättning är det nästan alltid säljaren som kan bli ersättningsskyldig. Mäklare är ytterst sällan ersättningsskyldig för dolda fel. För att du överhuvudtaget ska ha möjlighet att få ersättning från säljaren måste du reklamera felet senast 2 år efter köpet. Om du hittar det dolda felet efter mer än 2 år efter köpet går det i de allra flesta fall inte att få ersättning. Ett annat kriterium för att kunna få ersättning är att det dolda felet skulle ha påverkat marknadsvärdet på bostaden om du hade vetat om det. Enligt rättspraxis måste kostnaden för att åtgärda felet motsvara flera procent av köpeskillingen. Säljare ansvarar alltså inte för fel som kan åtgärdas till en låg kostnad i jämförelse med köpeskillingen. Ett hinder för ersättning kan vara en så kallad friskrivningsklausul. Vissa köpeavtal innehåller en klausul som friskriver säljaren från ansvar om köparen hittar ett dolt fel. Med en sådan klausul krävs det i praktiken att säljaren begår ett avtalsbrott för att du ska kunna få ersättning. Ett exempel på avtalsbrott är att säljaren ljugit om att en viss renovering skett. Sammanfattningsvis är chanserna till att få ersättning för ett dolt fel goda om felet har upptäckts och reklamerats inom 2 år från köpet, om felet inte täcks av en friskrivningsklausul och att felet kostar mycket pengar att åtgärda. Tack för att du tittade! Har du frågor om dolda fel i bostadsrätt? Tveka inte att ställa din fråga i kommentarsfältet på YouTube eller höra av dig till oss via vår hemsida. Om du tyckte videon var bra uppskattar vi om du ger den en gilla-markering.